Men hej! Det var länge sedan. Hej! Ja, det var ett tag sedan. Ja, vi kom precis sen från LA och vi har kört typ halva USA. Helt sjukt. Helt sjukt. Hur är läget? Jo, det är bra. Vi har haft mycket med barnen och sådär. När ska ni skaffa barn förresten? Barn? Nej, det blir inget med det. Men vi tänkte dra till Barcelona nästa vecka om ni vill följa med på festresa. Ja, häng med! Det var kul! För mig. Oj, nästa vecka redan. Det är lite tajt. Vi måste veta i tid så vi kan boka barnvagn. Ja, fattar. Men nu kanske ni fattar varför vi inte ska skaffa barn. Ja, men det var kul att se er i alla fall. Alltså kul i Barca.